Så jag gör knappen här till ett något. Jag har program inlagt, det har inte jag gjort, men... Då kör vi. Väntar vi. Så jag gör knappen här till ett något. Jag har program inlagt, det har inte jag gjort, men... Då kör vi. Då är det om igen, nöjd cykel.